nu får vi se vad som händer. Det här programmet är fyllt av överraskningar. Olala. Vad jag trimmer på Eileen Alana. För jag lämnar en trålare i Aberdeen och fick chansen att mönstra med samma. Det var sex man på duken och två i var box. Det var kolboxar stora som hus. Och det mesta vi gick var med stek och kors. Från stad ibland till Santa Cruz. Men kifen var bra, så vi höll alltid stimen på toppen. Och så fick vi en whisky var fjortonde dag. Det är nyttigt, sa gubben på kroppen. It's a very old whisky, my boy, sa han då. Och så blev han lätt och slog in. Och så sjöng han en visa som började så. I was born the side of the sea. Ja, det var hårt på den tiden. Vi gick sex om sex och ibland gick vi fyra om fyra. Och man tröttnar på biblar, konserver och kex när man seglar med två pund i hyra. Så jag klarar ut i Newcastle on time fast den staden var krokig och ful. Jag siglat med britter och järnkis, jag med tyskar, jag med portugiser. Och det var hemskt när man gick utan höra och svalt och fick smörja av Antwerpens poliser. Men det värsta var nog när vi hade gjort red i ångpannorna ner i Bordeaux. Då jag somnade i kitten och jag hörde för sent att de skruvarna luckorna på. Ja, jag vaknade när vattnet blev påsläppt, you see. Och kamraterna väldade min under. Och det var kolmörkt i kitten och vattnet det steg. Så jag flydde ju högst upp i munder. Men där var det just då, ja, där var man luckan på. Och jag tänkte, Charlie Barr, att du kvickt läser om fader vår. För här ändade, här blir det kort. Som jag läste in bön fick jag höra ett ljud. Det var någon där uppe som knackar. Och så öppnar de luckan och hör, herregud, här är Charlie och kvar med min hacka. Men det var donkey man själv, han måste och se hackan jag hade var hans. Och det var den som man släppte. Men det är det ändå att det samtidigt gav mig en chans. Ja, det var den som man släppte. Men det är det ändå att det samtidigt gav mig en chans. Det är ju att stå här på sjunga 50 års jubileum. Ja, hur ska vi gå vidare efter den här? 10 verser till kanske. Den här låten, sången, visan. Sång, tack. Det var väl en livräddare kan man säga, när jag satt på bussen på morgonen och åkte till skolan. Åkte förbi varvet i Göteborg 7:30 på morgonen. Och så satt jag och tittade ut genom fönsterrutan på stena färgerna och
fraktbåtarna som ligger där. Och så tänkte jag att fan, när skulle man åka iväg på? Men Stenafärgerna gick ju bara till Kiel och det var ju inte direkt Havanna så. Så det var inte så romantiskt. Ofta så slog regnet mot rutan så att jag såg ingenting heller. Förutom mina medpassagerares gråa trötta ansikten då förstås. Men här inne så hade jag Evert i freestyle-lurarna. Och de här sångerna som han sjöng, det var ju mer än Bruce Springsteen och Born to Run och de där grejerna. Det här var starkare. För det var en svensk som hade varit där. Någon annanstans. Det var äventyr, kärlek och ja, allting var i vackrare färger. Och nu ska jag spela den sången som... En av de sångerna som jag hörde på bussen, 64 buss på morgonen. Och det här är faktiskt en sång som jag spelade på min allra första spelning på Valvet i Göteborg. Den har lite tjusigare kostym nu måste jag säga. Det hade varit kul att spela upp den här. Det hade inte varit så bra. Det kan bli lite bättre nu. Innan jag pratar sönder den helt. Möte i monsunen. Fritjof Andersson, gamle barnsvän. Jag blev eldad i Kina, jag blev lånad i Shanghai. Jag har suttit hos pirater ut i pant. Men jag gifte mig med dotter till mördaren Shumai. Sa det Fritjof, det är hemskt, det är sant. Och med kinesiskans hjälp kom jag sen till Singapore. Och utan pass och pengar står jag på ett torg. Plötsligt fram emot mig går Sveriges konsul till Fredrik Hanneborg. Jag blev klädd i vita kläder. Jag fick låna till en bull och ett pass med Sveriges vapen och förträtt. Konsulinan bjöd på te och sylt och pratade en stund. Var det sötaste det hittills hade sett. Och sen tog jag muslimer och mönstrade på däck. Och i Kina fick vi last av vilda djur. Tigrar, lejon, elefanter som de sålt i Hagenbäck. Som du varit hos i Hamburg, eller hur? Den resan var värst utav alla resan. Syr om sig och gick in i en cyklon. Och ut i buren slet ett lejon året på en elefant. Och från den blandades med storm och börjar stå.